Hej allesammans, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av ARK Survival Evolved. Ja, jag är naken. Det är för att vi har lite nya överraskningar här. Vi går framåt i teknologin. Ja, det har hänt lite saker sedan senaste avsnittet. Det var inte meningen. Jag tänkte bara försöka få tag i lite metall och sånt där. Men det har varit lite mer än så. Så om vi ser här i smedjan så hittade jag också en bäverdamm. Där jag hittade massa cementing paste och ett gäng silica pearls. Sen har vi metall här och så fick vi tag i en ramshackle blueprint. Vi har också bara massa metallverktyg och lite pikes och crossbows och sånt nu. Men om vi tar en uppsättning flack då. Tar på oss det. Så det är det här vi kommer att ha framöver då. Ja, lite mer som vi hittade. Det är en liten pterodon. Och en till pterodon. Den här är den största, högsta level, level 71 nu. Den var 44 innan tame. Så ja, den här är bara level, jag tror den var level 16 eller någonting när vi tamade den. Dillarna sen är kvar och sen har vi två raptorer här. Den ena var level 80, den här lilla pink. Och den här var level 40 tror jag. Men innan vi tömde dem. Men ja, det är så vi ligger till på den fronten i alla fall. Vi har en massa dodos som låter. Ja. Om vi ser här så har vi massa material här. Vi har lite väggar, lite foundations, lite ceilings. Och jag tänkte att vi skulle göra en liten sån episod idag. Vi bygger någonting. Jag tänkte att vi skulle bygga en liten båt som ska fungera som en liten taming pen också. Och den båten ska vi kunna använda för att åka över till, ja, där vi vill. Och ställa på stranden där vi vill tämja saker. Och kan vi droppa ner eller dra ner det i båten. Ja, men vi är inte riktigt där med allt materialen. Så det med det ska vi göra idag. Vi ska samla upp material och förhoppningsvis bygga båten. Först tänkte jag bara visa vad jag gjorde. Måste jag ta av mig klänningen. Ta av mig allting. Den har inte så mycket. Den där kan jag kika på. Vi tar bort det mesta som väger. Tar vi. Tänkte jag visa hur det ser ut. Var jag hämtar metallen någonstans. På kartan, om vi kollar där. Ser du var det är någonstans, så är det berget som är där. Till vänster om. Pekan, eller mi. Så där uppe på det berget har jag gjort en liten grej här. Men här, det är de här metallnoderna jag brukar ta. Och sen här uppe. Här. Då har jag så här fin, gjort, satt upp en foundation, en ceiling och sen en liten smedja, mortar och pestle, en large storage och en refining forge. Och då gör jag så att jag lägger in 600 raw metal och 100 spark powder. Och så går det jämnt upp, skapar det 300 metal ingots. Och så gör jag det. Ja, här kan jag lägga metallen. Jag kan lägga det i smedjan också om det skulle så, men här kan jag använda för att reparera saker om det skulle behövas. Och här lägger jag all sten och flint. Och så skapar jag massa sparkpowder med det. Med extra XP och sånt där. Och det sparkpowderet använder jag sen för, ja, för att smälta metallen. Och anledningen till att jag gör så, det är för att effektivisera. I och med att jag har så himla lite vikt på min pterodon här, så kan jag inte ta med mig så mycket. Nu kan jag ju ta med mig dubbelt så mycket metall ner, i och med att det väger lika mycket. Råmetall som smält metall väger ju lika mycket. Så då kan jag, ja, då kan jag ta hem, om vi istället för att ta ner kanske 100
råmetall så kan jag ta ner 100 metallingot till sig istället. Så det är dubbelt så effektivt. Sen när vi gör en liten metalltur när vi ändå är här. Och här kan jag få massa kristaller här också som ni ser. Det finns ingen obsidian tror jag. Jag har inte sett någonstans. Något sånt här i alla fall. Det är lite synd. Men vi kommer nog antagligen bygga någonting på vulkanen sen. Någon lite större smelting factory eller vad man ska säga. Och där kommer vi ha lite mer roliga. Lite mer kanske industrial forge och lite sånt där. I början blir det mer en massa vanliga refining forges. Ska vi försöka ta dit en ankylos också. Så ser jag ingen flint här uppe. Men som sagt, idag tror jag att vi kommer tamea. Inte tamea. Idag tror jag att vi kommer... vad skulle vi göra idag? Kommer ni ihåg? Vad fan skulle vi göra idag? Vi skulle göra en båt. En tamingbåt. Ska försöka i alla fall. Vi har ett gäng material. Vi får se vad vi ska... Nu har vi båt. Vad heter det? Raft. 250 wood, 125 fiber och 75 hide. Förhoppningsvis har vi det. Men så kan vi i alla fall placera ut båten till att börja med. Börja med att bara... Där... Ta metallingot. Tror det här är för mycket. Jep. Vi tar sådär då. Bort med 30 kilo. Ja, bättre. På gränsen, men det går. Se, komma in här och ta det här droppet. Se om det finns någonting roligt i det. Förhoppningsvis finns det. Här. Blueprint for silencer attachment. Nah, inte riktigt det jag hade tänkt mig. Då ska vi se här. En purple drop till. Den får vi se till att ta. Vi behöver lite wood. För att kunna bygga vår lilla raft. 250 wood tror jag att det var. Vi hade inte så mycket kvar. Efter alla byggen. Vi har inte byggt så mycket, men vi har byggt saker som delarna i alla fall. Se här. Vi måste skaffa en bäver snart också. Det finns ju, när jag hittar bäverdammen, där finns det ju lite roliga, men det är så himla många raptorer och spindlar och karnos där, så det är inte så himla roligt att försöka tamea någonting där. Och tyvärr så har vi ju ingen argen så vi kan lyfta med oss bäverna. Men förhoppningsvis kan vi lösa det med den här lilla båten också. Vi kan åka över till ön och hitta kanske en T-Rex och en fin argy som man har. Det är skönt att ha ett hus när man ändå är där. Så man kan gömma sig ifall någonting skulle hända. Se här. Nu är den nere också. Nu ska vi se här. Medium crop plot blueprint. Och simple rifle ammo. Den har jag inte sedan tidigare. Så det är ju... Det var ju faktiskt bra. Och behöver jag tre trä till. Kom igen. Fågel, kom hit.
se här. Craftable raft. Craft item. I can't move. Där. Går vi ner till båten då. Till båten, till vattnet. Placerar ut den. Åh, en level. Jag har pumpat upp movement speed ganska mycket nu senaste. Jag tror jag vill öka fortitude ett snäpp. Level 54, så en level till så kan vi göra Argy-sadel. Och det kommer ju vara målet. Förhoppningsvis får vi den här leveln nu när vi bygger båten. Se här. Puff, där har vi den. Hide sail. Oj, fel knapp. Trycker jag vatten. Change name to Tame-tastic. Tame-tastic. Det kommer vara en fantastisk taming. Grejse mojs. Där. Där har vi blå dropp. Mycket drops just nu. Du kan vänta här nu. Jag har varit till dina tjänster just nu. Lite meat. Vad har vi massa? Har vi slut på narcoberries? Det var ju inte bra. Jag får gå en runda sen och med lilla Mike som är döpte triken till. Gå en runda med Mike och fixa det. Ja, jag kommer nog inte klara att bära allt det där. Kan jag bära allt det där? Yes. Går ut själv. Nej, stor pojke, jag vågar det. Nu ska vi se här. Där. Bara för det glömde jag sätta ut. Där. Det är lite knep för att få det centrerat allting. Du trycker på drive och så rör du inte musen. Och sen trycker du på hotbarn där du har foundation. Och då så placeras den centralt här framme. Så bra det går liksom. Då kan du få plats med 9 stycken 3x3. Jag kommer inte välja att sätta någon här just för att kunna ta mig in och ut eller kunna hoppa på av rodret. Ska vi se här. Där. Mörkt. Så ska jag ta och gamla upp lite för så att vi ser. Se vad vi håller på med. Planerat att den ska vara 5x5 den här. Jag måste ta och byta plats på den dit tror jag. Vart så himla krångligt. Där du får den. Frågan, vill jag ha ytterligare? Ja, det vill jag. Ska jag vara hela vägen bak. 5x5. Eller hur? Visst är det 5x5 där? Jag tror det. Om inte jag har räknat helt fel. Perfekt. Var det precis alla? Ja, det var det. Jag menade och räkna så perfekt. Jag lovar. Där ska vi åka över en sväng dit då. Ta vi in den här telefonen. Inte lika snabb. Men det är för att han är, har blivit över. Han är encumbered bara av det här
Jag har ju inte ens några... Jag har bara det var min vanliga utrustning och lite wood på mig. Och den är encumbered. Men han är bara level 28 eller något sånt. Ja, 28. Journeyman pulling a Scorpius saddle. Den bästa vi har. Och en smidig. Vi har blueprint för en ramshackle sadel också till skorpioner. Två till och med tror jag. Men journeyman, det är ju bättre än det. Nu ska vi se här. Ska vi se. In med alla dem. In med dem där. Och in med dem där. Ska vi se här. Behöver dem och vi behöver... Där kanske? Jag tror jag tänkte mig ha en dörr här. Och sen ha fönster. Wow. Lag. Nej, dörr. Fönster. Satan var det lagga. Vi gör så här då. Dörr här. Fönster. Vanlig vägg. Fönster. Vanlig. Fönster. Vanlig. Fönster. Nej, vänta. Nu gjorde jag fel igen. Jaja, skitsamma. Jag börjar bygga. Jag börjar sätta ut de vanliga väggarna. Så ser ni hur jag tänkte. Där åt rätt håll, va? Ja. Sätter jag rätt nu. Ja, och fönster. Vanlig. Fönster. Vanlig. Nej, vanlig fönster. Vanlig. Fönster. Vanlig. Vanlig. Sen tror jag... Ja, precis. Här bak också. Det blir fönster. Vanlig där och så dörren där. Där och här kommer vara en hög. Då kommer det bli... Jag tänkte ha en hatch frame här tror jag. Här, för här ska vi ha en liten specialare hade jag tänkt. Just på den här radien. Så men vi börjar här då. Talk. Nu måste jag komma ihåg att jag ska ha en lucka där. Där tog taken slut. Ja, hade vi något mer? Kommer inte ihåg. Fel. Vi hade väggar, men inga tak. Men jag gör så här. Jag tar och samlar lite mer saker. Och nu går inte höra någon där utanför. Jag går och samlar på mig lite mer, bygger lite mer saker. Lite sidetracking hände precis. En Terranon. Level 40. Landade i basen. Så jag tänkte att jag skjuter ett skott på den och den däckar. Så då är vi lika bra att tämja den. Så ja, jag gör det först helt enkelt. Så ses vi sen. Okej, då har jag varit över på Corona Island och hämtat lite Prime Meat till Terradonen. Vi har
antagligen tillräckligt. Jag tror den kommer ta typ 5 prime meat, tror jag den tar. Och vi hittade också i en drop en ramshackle simple pistol. Så det är väl någonting vi kanske leker med sen. Inte idag, men i framtida avsnitt. Tror den kanske börjar bli... Ja, det är det. Det är några minuter kvar tills den är redo. Tills den är helt redo för att bara tämjas. Svarar den. Den har tappat 100. 100 fot den tappat. Kanske måste ge den en liten sån här. Det är en svinge som gör utanför. Ja, det är fel. Timer. Det ska räcka långt. Ta en sån här stack också. Sen så tar vi lite sån här. Sån här. Man får inte glömma göra narkotics. Ja, men som sagt, jag ska fortsätta samla lite saker och så kommer den här tämja upp snart. Ja. Och där tämde den. Jag var inte alls beredd på det där. Ja. Den var 4 stycken tror jag till och med. Det var inte alls så mycket. Vi tar din sadel så länge. Kan vi flytta runt det lite? Ställa den här borta vid feeding trotsen. Nu har vi 2 honor i alla fall. Så kanske vi kan få lite ägg och sånt. Ja. Jag vet inte, halv sådär stats antar jag. Men nu ska jag nog gå tillbaka och försöka bygga lite material. Och vi är tillbaka. Nu tror jag att jag har samlat allt material vi kommer behöva. Jag har byggt det och jag har lagt det på triken. Jag har precis fått tag i några blueprints från på beacons, metal doorframe, ramshackle, chitin leggings och en GPS blueprint. Den är bra att ha, slipper vi behöva lära oss det. Så, men då ska vi se om vi kan färdigställa båten. Se om tracking kommer någon. Kommer. Jag kom då. Vi börjar med fönster och väggar under tak. Kan ju se jag har mycket plats kvar så det kanske funkar. Yes. Där. Där. Så tar vi så där. Där någonting. En dörr där. Ett fönster. Ett fönster. Ett fönster.
Fönster. Fönster. Fönster. Fönster. Fönster. Där. Och sen tar vi då taken. Nu ska jag... kan bara ta den här innan jag... Där någonting. Hatchframen. Där. Då är hela bottenvåningen klar då. Ska bara sätta in en dörr där. Ska vi se om vi kan ta oss upp till nästa våning. En liten stege. Och upp. Se. Hur blir det då? Det blir i alla fall... ska jag få en dörr här? Där. Hur blir det sen? Det blir... ingen av de här på. Det blir en dörr där också. Och en dörr här. Och så vill den inte där. Men det är inga fönster vi ska där, utan det är... dra tillbaka. Vanliga väggar då. Där. Där. Och där. Samma sak här. Och här. Och så små tak också. Sådär. Barrigt, men det funkar. Där. Nu ska vi göra själva taming-hålan då. Sådär. Kommer säkert saker och ting snäpa fel. ARK. Kom igen, försvinn. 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 Sådär. Ah, nej.
inte så. Det är det lättaste i ARK, om man säger så. Försöka placera saker. Där. Perfect. Och nu ett litet fönster. No pressure. Och det var fel. Där blev rätt. Där. Nu ska vi placera Dynagaten. Varför bråkar den för? Då ser vi, kanske kan använda ett litet trick här. Om vi springer in här och så... Hämtar vi en fence foundation. Där. Se, nu snäpar den till Fence Foundation. Så det är ett litet trick ni kan använda. Sätt ner Fence Foundation så snäpar Dynagaten på den. Bygger den. Och det ser bra ut, va? Bra. Vi tar och... Satt den fast. Nu vart det en dubblett. Jaha. Och vi är inte tillräckligt. Sitter den rätt då? Vi gör så här. Den var inte rätt heller. Get frustrated. Så där. Nu behåller vi den så där. Sen dit dörr.
så saknar vi två på grund av våra lilla missöden. Det är lite dörr där. Ligger de kvar här? Nej. Nu ska vi se här. Det här avsnittet börjar bli långt nu, tror jag. Bra nu. Så där. Ah, ett hål. Ah, ja. Så här kommer taming båten, eller Tamtastics som den heter, ser ut. Kommer vi också ta och sätta lite ramper här. Som lite grädde på moset. Därifrån såklart. Far away from snap point. Så jag tror vi får... Jag får mixtra lite med ceiling och grejer under här. Ja, men det är allt för den här episoden. Nästa episod så åker vi antagligen ut till ön och testar att använda båten. Om ni gillar videoklippet får ni gärna dela det, och så ses vi i nästa avsnitt.